Yo, hur är läget? Välkommen tillbaka till en ny video. Kolla Kloa på sin mössa inomhus. Tyst på er, det är kallt ute. Låt mig vara, låt min mössa vara på skallen, förstår du? Okej, så innan dagens nyheter så vill jag prata lite allvar med er. Det är så här att alla mina videos i stort sett, de flesta i alla fall, blir nu gulmarkerade. Det betyder alltså att jag tjänar inga pengar på klippen jag gör på YouTube. Det här betyder att jag kanske eventuellt kommer behöva stänga ner min YouTube-kanal framöver. Jag kommer fortfarande ge det en chans att kämpa på, men i slutet av dagen så har jag familj, jag har barn, jag har fru, jag har ett hus att betala och det här är min enda inkomst just nu. Så att om det är så att ni skulle vilja supporta mig och vill att jag ska vara kvar på YouTube, så skulle det uppskattas ifall ni vill bli medlem på kanalen. Det kostar inte mer än 50 kronor i månaden och ni stöttar då mitt arbete. Men nu är frågan, vad får ni av det här? Jo, ni kommer att få se videorna jag gör en timme innan resten av alla subscribers ser videon. Ni kommer också få lite feta emojis runt era namn, vilket kommer göra så att jag lättare kommer kunna se vilka det är som faktiskt supportar kanalen. Och jag kommer därför ge er lite mer uppmärksamhet, svara på era frågor först och så vidare. Så att skulle ni vilja supporta mig, har ni en 50-lapp över i plånboken, så bli väldigt gärna medlem på kanalen. Då är det inte som att ni bara donerar pengar, ni får faktiskt någonting tillbaks. Att ni får se videon före alla andra. Jag kommer också ha livestreams, och när jag livestreamar så kommer bara de personerna som är medlem på kanalen kunna se livestreamen. Bara för att kunna ge tillbaka till er på något sätt. Det var väl egentligen det jag ville säga i alla fall. Stort tack för all support på kanalen. Men vi rullar in och pratar lite nyheter nu, för det har hänt en hel del sen igår. Vi börjar med att prata om Elias Afén. Ni vet, den här TikTok-kändisen som har haft ett väldigt tufft år det här året, där han har blivit anklagad för att ha skrivit med mindreåriga tjejer och tagit emot lättklädda bilder från dem och så vidare. Det här har blivit väldigt uppmärksammat, eller hur? Jag tror inte någon av er har missat det här. Men igår blev i alla fall Elias Afén misshandlad och knivhuggen utanför sin port där han bor. Men vi tar det här från början. Så i förrgår så var alltså Elias Afén hemma när det knackade på dörren. Det är två tjejer som vill komma in. Han släpper in dem och förväntar sig att vi ska ha good times. Vi ska ha fett kul här nu. Sätta på lite livestream och jada jada jada. Men det slutar med att det blir väldigt hetsig stämning, där bland annat en av de här tjejerna råkar knivhugga eller sticka Elias Afén i armen. Folk säger det. Chilla, vem var det som skrev till mig att, vad heter det? Kolla vad som händer nu när Elias är på väg att backa in i den här tjejen. Elias kommer ut i Sverige. Jag bryr mig inte om jag betyder. Ja, hon stack honom. Det blir som sagt väldigt hetsig stämning efter det här, och Elias Afén försöker få ut de här tjejerna från lägenheten, men de vägrar att lämna hans lägenhet. Så han bestämmer sig för att gå ut därifrån, knacka på sin granne för att få hjälp med att få ut de här tjejerna från lägenheten. När han då lämnar den här lägenheten, då väljer tjejerna alltså att stänga dörren, låsa, och där är det lite oklart vad det är de gör där inne. Tar de grejer eller vill de bara liksom bråka med Elias? Det är egentligen ingen som vet, men de är i alla fall ensam i Elias lägenhet. Elias tar sig sedan in i lägenheten och får ut de här tjejerna med hjälp av sin granne. Och man kan tänka att där borde det vara slut, här är det över. Men nej, dagen efter på kvällen så kommer de här tjejerna tillbaka och de fortsätter att livestreama. Men den här gången har de med sig en polare som är typ 14 år, och den här killen har kniv med sig. Och det slutar med att Elias Afén blir misshandlad och även stucken med kniv utanför sin port. Inte så allvarligt så att han behöver söka upp sjukvård, men han får ett snitt i handen. Han får också sedan ett snitt uppe på kepsen som går igenom kepsen och in i hans huvud. Inte djupt, men det räcker för att det ska bli ett litet sår i alla fall. Kort efter att det här ägde rum så valde Elias Afén att komma ut på sin privata Instagram och förklara lite grann kring situationen. Hur kan inte bara en tjej, Maja, Laura, hur kan any människa i den här världen filma en person som håller på att bli slagen med en kniv och skratta som att det är roligt? Hur skulle du känna om du var i min plats?
Det som skrämmer mig mest med allt det här är att näthat på internet nu har gått så långt att man börjar använda våld. Och hörni, jag pratade med Verse igår och han berättade att han vill ta avstånd från allt det här och har därför tagit bort alla sina videos om Elias Afene. Men han berättade också att han har haft en konversation med en av de här tjejerna. Den tjejen som filmade hela den här misshandeln. Och hon säger att, vadå? Det var ju man mot man, kniv mot kniv, och får det att låta normalt. Jag menar, what the fuck är världen på väg någonstans? Att använda våld är inte okej, och tänk på konsekvenserna. Den här killen är alltså 14 år. Vad skulle hända om du råkade sticka han på fel ställe och han skulle dö? Vill du ha ett liv på ditt samvete? Eller vad skulle hända ifall du åker fast och åker in på ungdomsfängelse? Tänk lite grann på din familj. Tänk på din framtid. Och nu kanske folk tänker, han är på Elias sida, åh herregud. Nej, jag är inte på Elias sida, men jag tycker att det är ett polisärende. Det här är alltså någonting som polisen borde ta tag i och göra en undersökning på. Granska det här noga och se ifall det är så att han verkligen har kontakt med minderåriga. Och i så fall borde han bli dömd av svensk lag, inte av någon 14-åring som ska besöka hans lägenhet med kniv. Jag är emot våld, och jag är verkligen emot våld när man ska använda vapen. Men som sagt, det som skrämmer mig mest med hela den här incidenten är att de planerar alltså att åka och misshandla den här killen samtidigt som två tjejer fnissar i bakgrunden när de tar det här beslutet att livestreama misshandeln. Tycker bara det är helt sjukt alltså. Skärp er. Vi går vidare och pratar om Carl Fredrik Alexander Rask som nyligen var med på SVT Play och en serie som heter Helt ärligt tillsammans med hans pappa, där han får chansen att konfrontera honom och hans missbruk. Alexander Rask pappa berättade att han började droga när han var ungefär i 18 års ålder på grund av panikångest. Och när han fick indragna tabletter av sjukvården så valde han att skaffa tabletterna på annat håll. Han berättade att han knaprade tabletter för att må bra och han sniffade pulver för att vara pigg. Frågan går sedan över till Alexander Rask, där han får chansen att berätta hur länge han har varit medberoende. Han berättar att han har varit medberoende sedan han var ungefär 12 år. Och det var först när han var 26 år gammal ungefär som han började förstå att han verkligen är medberoende. Rask säger sedan vidare att han har varit som mest besviken på sin pappa efter att hans pappa har kommit ut från ett behandlingshem och sedan börjat knarka redan en vecka efter att han har kommit ut liksom. Medans hans pappa erkänner att han aldrig någonsin har varit drogfri på de här olika behandlingarna han varit på. Det är först nu som han säger att han är drogfri. Det som gör mig mest ledsen när jag ser den här serien är att det känns som att Alexander Rask och hans pappa byggt upp någon form av förtroende till varandra igen. Tillit. Det ser ut som att deras relation verkar vara ganska sund och det ser ut som att Alexander mår väldigt bra av det här. Men kort efter den här serien så har alltså Tessan, Alexander Rask fru, hittat hans pappa hemma avtuppad i sängen med spritflaskor runt om sängen. Hon har också kunnat se honom nere på torget vara full och festa runt med olika människor där. Och jag vet inte, jag lider med Alexander Rask så sjukt mycket här. För man såg verkligen hur stolt han var över sin pappa när de var med i det här programmet. Och så slutade det som det oftast gör med människor som har ett missbruk. Men som det ser ut nu så är det väldigt illa. Och jag hoppas att det kommer att lösa sig för Alexander Rask och hans familj. Vi går vidare och pratar om Miss Lisibell som nu har flyttat ihop med sin pojkvän. Och det har varit allt annat än lätt. Hon berättade i sin senaste video att hon har mått väldigt dåligt och gråtit en hel del eftersom att hon har flyttat väldigt långt hemifrån. Hon säger att det här beror på att hennes ställe där hon bodde förut, så kände hon till allting. Hon visste vad affärerna låg, hon visste vilka bussar hon skulle ta för att ta sig till olika ställen. Medans där hon bor nu så är det väldigt nytt och hon känner liksom inte till området. Det har varit väldigt jobbigt för Elisabeth att anpassa sig till det här, men jag tycker vi tar det och rullar en liten del från det här klippet. Igår natt så var jag väldigt ledsen och när jag gråter då svullnar mina ögon upp. Jag är ju så glad att jag har flyttat ner hit och jag har absolut inte ångrat jag för fem himla öre. Jag trivs väldigt bra. Men det är ju en jättestor omställning att
packa sina grejer och flytta till andra sidan landet. Vi går vidare och pratar om Viva La Julian som nu har valt att lämna sitt nätverk Nineton för att testa vingarna i Splay One. Vi kan också rapportera om att Hydra även har lämnat Nineton men just nu inte har något nätverk alls i ryggen och vill egentligen prova på och köra sin YouTube-kanal själv. Lite grann som bland annat jag, Tarzan, Anis Don Demina. Det finns väldigt många andra kreatörer där ute som inte alls sitter med i ett nätverk. Men jag önskar i alla fall Hydra och Viva La Julian lycka till. Vi går vidare och pratar om Erasmus och Billy som nu har slått JLCs rekord genom att göra den största chokladbollen. Och vem vet, det här kanske kan vara världens största chokladboll. Rulla klippet. Lite sidan här. De har också passat på att skicka över en challenge till JLC där de ser ifall JLC skulle vilja utmana dem att ta tillbaka rekordet om att ha den största chokladbollen på YouTube. Vi får se helt enkelt ifall de besvarar deras challenge. Vi går vidare och pratar om Jakob Bergs ex Jessie Pessy som har förlorat kontakten med hennes dotter som enbart är 5 år. Det är alltså socialen som har valt att ta hand om henne. Antagligen så är det en utredning som sker runt den här familjen just nu. Men hon har ett och annat att säga om det här och lägger över en del skuld och väldigt starka anklagelser på hennes ex-man som också är pappa till dottern. Hon skriver så här på Instagram story. Det jag nu kommer att lägga ut är något fruktansvärt. Sitter och funderar på om jag verkligen ska göra detta. Men eftersom socialen redan dumt mig som person och polisen förhört en 5-åring som har varit med sin far konstant, inom parentes blivit manipulerad och sedan lagt ner ärendet efter det förhöret med en 5-årig flicka. Han har förstört min lilla flicka och jag vill få hjälp. Jag blir inte hörd av socialen. De vill inte ens utreda varför en 5-årig flicka sitter och poserar som en porrstjärna och trycker upp saker i sitt underliv. Varför det finns 100-tals bilder naket på våran dotter på faderns iPad som hon råkat få med sig till en familjevän som skulle varit barnvakt till Selina. Tänker berätta hur allt gått till i storyn här. Selina skulle vara hos en familjevän och fick med sig faderns iPad. Familjevännen ringde mig och var i chock. Vi åkte direkt till socialjouren men de ville inte ens komma ner och titta på iPaden. Jag har personligen inte varit med min dotter eller ens fått prata med henne på telefonen. Och bilderna är tagna på hans iPad den 10 augusti och 13 augusti. Vi ringde polisen och polisen kom direkt och beslagtog iPaden. Pappan har haft panik hela tiden, polisen har haft den här iPaden. Han har ringt runt överallt till våra familjer, min och familjevännens familj och absolut velat ha tillbaka iPaden. Han har även skickat ljudklipp där han tvingat dottern att säga att det är ett annat barn på iPaden och att det är en annan som gjort detta. Men man ser ju Selina tydligt på vissa bilder, men det var samma timme han skickade detta ljudklippet i panik till en familjevän. Wow! Väldigt starka anklagelser och om det här stämmer så hoppas jag verkligen att polisen och socialen tar det här på allvar så fort som bara möjligt. Ett barn ska inte behöva gå igenom sån här skit. Hörni, det här var allt för dagens nyheter. Glöm inte att prenumerera på kanalen så ni inte missar vad det är som händer på vårt svenska YouTube-community. Och ännu en gång, om du vill vara med och supporta kanalen genom att donera 50 kronor i månaden och bli medlem på den här kanalen så hade det uppskattats otroligt mycket. Och det hjälper mig att kunna fortsätta göra det jag älskar på YouTube och antagligen fortsätta göra det ni älskar att se på YouTube. Men anyway, lämna en fet jävla like på den här videon om ni uppskattade den så ses vi i nästa video. Peace.